Det är inte helt lätt att välja låtar. Det ska bli jätteroligt att få återuppliva min julturné Änglarnas tid. Jag hade ju förmånen att få göra den här konsertturnén 5 år i rad mellan 2008 och 2012 och det var helt fantastiskt. Och nu är det alltså dags igen. Men startar 19 november så kommer jag åka över hela landet med både nyskrivna låtar och de gamla fina julklassikerna. Så allesammans där ute, känner er hjärtligt välkomna, för jul så blir det Änglarnas tid.